Du är singel, har ingen familj att ta hänsyn till. Jag funderar faktiskt på att skriva en bok. Va? Jag skriver en dagbok? Jag säger upp mig. Hej då. Äventyrstripp. Författare faktiskt. Om det är något, vad som helst, då snackar vi med George. Hur går det med mansboken då? Har du kommit igång eller? Jag håller på att vänta på inspiration. Det är tufft att vara man. Faktiskt. Anjas pojkvän är här. Du vill inte förstöra? Jo, lite faktiskt. Åh, fy fan! Ska jag verkligen